Hej och välkommen till Maktskolan, där jag har tänkt diskutera kring och ta upp frågor som jag har fått rörande innehållet i min bok Maktspelet. Bing, bing. Innan vi sätter igång så vill jag dock reda ut det här begreppet makt. För en av de första frågorna jag fick var: varför skriver man en handbok i makt? Det är väl en dålig idé. För så är det. Går man ut på stan och frågar folk vad tänker de på när de hör ordet makt, då får man ofta väldigt negativa svar. Folk tänker på göra saker som man egentligen inte vill, må lite dåligt i kroppen, man tänker på gubbar. Oavsett politisk inställning, om man har negativ inställning till makt, så bilden som väldigt ofta dyker upp i huvudet är den här. Bing! Och det där är helt klart något fel med. Därför att om vi tittar på definitionen på makt som ser ut så här, så ser vi att makt är en handling, det är också en förmåga. En förmåga till vad? Jo, det är en förmåga där en agent A kan få agent B att göra någonting annat. Lite enklare uttryckt alltså att makt är förmågan att påverka en annan individ. Märkligt nog är det ungefär samma sak som kommunikation. För att du har väldigt svårt att kommunicera någonting till någon utan att också påverka dem. Om du säger hej eller vad du än säger till någon, så får de att förstå någonting eller tycka någonting eller tro någonting, och då har du påverkat dem. Så makt och kommunikation är alltså väldigt närbesläktat. Varje möte, kommunikativt möte, är en maktsituation. Och då är det så konstigt att vi har den här negativa inställningen till makt. Jag tror att det har att göra med det som finns här, längst ner i definitionen. Nämligen att få någon att handla mot deras önskningar eller mot deras vilja. Men det där är ju inte makt. Det där är ju maktmissbruk. Det är problematiskt, tycker jag, att i den här definitionen som kommer från Nationalencyklopedin, att sättet att missbruka det på anses vara en del av det naturliga handhavandet. Jag tror inte att det behöver vara så. Men tyvärr är det ofta så. Maktforskaren Linda Lai i Norge, hon säger att mellan 70-80% av alla som hamnar i en maktsituation, de kommer att antingen missbruka den eller begå i alla fall en oacceptabel handling. 70-80%. Samtidigt som makt och kommunikation är väldigt lika. Så att det där var någonting jag började fundera på, och då tänkte jag att det måste finnas ett bra sätt att använda makt. Om det går att missbruka makt, måste det också gå att bruka makt. Och jag kände att det finns ett sätt att använda makt där man använder tekniker för påverkan, ja. Men där man också använder tekniker för att bygga goda relationer. Man bör använda makt på ett bra sätt. Jag brukar säga, när folk frågar mig hur vet jag om jag använt makt bra eller dåligt, så brukar jag säga att de som blir berörda av din makthandling, om de är försatt ett mer negativt tillstånd än innan, då har du gjort det dåligt, har du missbrukat. Men om du, när du har begått din makthandling, de andra inblandade är försatt ett mer positivt tillstånd än innan, då har du använt bra makt. Jag menar bra makt. Jag menar att det finns, jag menar att det går att använda, jag menar att det är praktiskt. Jag är fullkomligt övertygad. Det är klart, om du är en diktator och har ett helt land att förfoga över en militärstyrka och du inte bryr dig om konsekvenserna, fine, missbruka på. Men i vardagen, i arbetslivet, vad den gäller, så är jag fullkomligt övertygad om att genuin makt, den har vi inte över andra. Genuin makt har vi genom andra. Äkta makt, reell makt, det är inte den makten vi tar, det är den makt vi får. Det är när andra själva är beredda att göra det vi vill, inte för att vi tvingar dem, utan för att det blir bra för dem. Det är när de vill ställa sig på vår sida av eget val, det är då vi har den goda och också mest kraftfulla makten, tror jag, som finns. Och det är det jag ska tala om hur vi gör, helt enkelt. Och vi börjar direkt i nästa del, där vi ska titta lite grann på ordlös makt. Vi ses då!